because I'm giving you my love for free. Are things not for real? You've been telling everyone about us, but you are not the only one I call for fun. Hur var det du pratade med? Okej, mugshots, rödpullare. Det där kommer jag ta med, fattar du heller, för alla ser sanningen, vad du säger till mig. Du är bäst älskling, jag vill verkligen ta hand om dig. Vadå ta hand om? Ekonomiskt? Det spottade! Det är skitig. När är ren? Bit. Lägg i tvättkorgen, Isak. Okej. Okay. Hejsan alla trogna anhängare och välkomna tillbaka till Sandra Lee, the show. Idag är det tisdag faktiskt. Jo, och då kanske ni undrar bara, varför kommer det ingen video från helgen? Ja, då kan jag säga så här till er. Det var igår, då var det måndag. Då skulle jag sätta mig och redigera och sen så ser jag att this sucks. Alltså det var så tråkig vlogg. Så jag hoppade överallt. Och jag tänker se framåt och se nya möjligheter och nya vägar i livet att gå. Något sånt. Och sen igår hade jag sån panik. Bara, åh nej, nu är det något som ska in till Skatteverket. Vad är den här gången? Så här. Och började så här, kolla igenom allting. Massa grejer. Jag vet inte ens vad jag gjorde. Räknade ut min egen boyta. OSB. Och det tog flera timmar. Och sen när jag kände mig som, klar, nu ska jag skicka in det här. Så bara, men alltså, det ser inte riktigt ut som det brukar göra. Och så, alltså jag hade ju missuppfattat allt. Jag hade tagit fel på månad, på dag. Åh, så det är hela dagen. Dagen gick typ på det. Och sen skulle jag sätta och redigera videon så sög den och bara, nej vet ni vad, jag lägger ner. Så alltså vi gjorde inte så himla mycket speciellt i helgen. Det var ju alltså, jag jobbade hela fredagen så då gjorde vi ingenting annars. Jag såg datorn hela dagen i princip. Lördag, jo då var det ju det. Då var jag tvungen att städa för att det såg ut som en kaotiskt liv här hemma. Alltså jag hade inte städat på hela veckan. Det var så här, ni vet, man kollar ner och ser, det ligger ju en dammråtta där. Men jag har inte tid att ta upp den just nu. Och sen, lördag kväll, då hade vi family dinner hemma hos Fanny. Och då var det så här, första gången vi träffade her new boyfriend. Så det var ju spännande. Träffa karl där, äntligen få ett ansikte på karl som man brukar säga. Och jag hade min vanliga standardfrasfrågor liksom. Vad är du för stjärntecken? Har du haft ett kriminellt förflutet? Eller är du en pussy? Nej men det är viktigt att man håller sig till en kille som är cool och bad boy. Vet du vad? Breaking the law. Living on the dark side of the planet. Here he is! Nej, jag skojar bara, förlåt. Så det var både jag, Isse och mamma som gick för henne. Vi tog med oss mat. Sen var vi där rätt länge, till typ 9:30. Då gick jag hem, jobbade klart det sista. Och sen så hade Isse två polare här. Så vi som bara chilla och såg Black... Vad fan heter nu då? Jag blandade alltid ordet med Blacklist. Men det heter ju Black Mirror, just ja. Och alltså jag är totalt såld på det. Det är det enda jag vill göra i timme. Jag vill se Black Mirror. Det är så spännande. Adrenalinfyllt. Fantastiskt. Coolt. Så ni måste se det om ni inte har sett det. Sen på söndagen så gjorde jag inte så mycket förutom att rensa allt mitt smink och typ städa bland det. Så nu känns det faktiskt rätt nice här i, men nu ser jag att det blir lite... Det är redan typ fuckat. Shit happens. Life goes on. Men idag då, jag vaknade upp kring 7-tiden, körde mitt gympapass. Alltså det är för första gången jag känner att jag enjoying this. Jag kommer inte på svenska ordet. Enjoy. Uppskatta, typ. Det känns bra att vara, jag börjar imorgon med lite gympaövningar. Första gången i livet inte känns så fruktansvärt jobbigt sen jag började i förskolan när man skulle gympa. Alltså det var ju då mitt hat mot gymnastik liksom uppdagades. Jag vet riktigt inte var det var. Jag kommer ihåg exakt vad jag hade på mig. Jag var inte så förtjust faktiskt i den outfiten. Åh gud, fattar du outfitskadan den här? Om man liksom kommer ihåg sin outfit som jag hade när jag var 6 år på idrotten. Det är fan sjukt. Jag sa det till brudarna igår när vi pratade om helgen. För nu är ju äntligen helgen på ingång som jag har längtat efter så länge. Men då pratade vi om klädpanik. Istället för quotet som min mormor brukar säga, livet är ett helvete sen dör man. Då är mitt motto, livet är en klädpanik sen dör man. Eller hur? Så det är bäst att hålla sig till myskläderna. Då känner man sig alltid hemma och trygg. Ja, så jag vet ju inte vad jag ska på mig i helgen. Noll ordinarie koll. Men det hindrar inte mig för att vara taggad ändå. Äntligen är det helgen här som jag snackar om. Vinterfesten på Folkparken. VG kommer på fredag. Yay!
Men det är helgen där. Det är faktiskt bara tisdag, men det känns alltså veckorna går ju så snabbt så det kommer säkert vara alldeles snart det är fredag. Men idag är det alltså tisdag och vi ska spela in Boyfriend vs. Sister Tag. Jag alltså tvingar Issa och Fanny var ju med i en sån video så det ska bli så kul att spela in. Men nu är faktiskt klockan typ 1:30 så jag måste gå med hundarna innan Fanny kommer. Fanny har frisören nu så det är spännande att se hur hennes hår blev. Ja, så jag ska gå med hundarna nu men jag tänker att ni får stanna här. Jag ska göra det här så snabbt och koncist som möjligt. Jag kommer snart hem igen. Okej! Okay. Hej, Sofina! Okej, nu är min gäst här, Mr. Fanny. Jaha, hej. Och så här blev håret! Jag sa att du var slingade dig. Jaha. Det blev så fantastiskt jävla fint. Ja, jag är väldigt nöjd. By the best, Rebecca Polavog. Vem annars? Visst, hela familjen går där nu, även våran mor. Aj, det här blir nästa gästen. Ja, då ska Rebecca klippa din svans. Eller kanske de här tassarna. Den är väldigt stor och volymaktig. Vill du till frisören, Miku? Oj, nu var det skissar åt på en sån. Och nu väntar vi då på Isak, sen ska vi spela in den här videon. Han blir lite svårt att passa tider. Vad har du för fransar? Samma som jag hade förut, fast en annan sort. Jag kollar vad det är. Det där märket. Ja. Velour. Väldigt fina. Tack. Vad tyckte du om vårmodet? Vårmodet tog det snart om. Jag har inte sett något vårmodet. Nähä, oj. Satan så kallar det min. Hej. Hej, du är sen. Du har redan druckit en sån där idag. Det där är Fannys. Kan ni bara ge ut av mig? Med nöje. Sluta reta mig. Kolla, jag köpte det här. Visst har du haft det? Nej. Nähä. Den är väldigt god. Mm. Det känns som en typical you and me-lukt. Att vi gillar såna söta. Vad fan är det här? Okej, är du beredda? Men ser ni, vi måste lite mer dit. Har jag på tänderna? Mm. Har jag det? Ja. Lite grann, lite. Väldigt lite. Längst det. Tog det saliv från kinden? Det var sparsamt. Så där när vi spelade in tävlingsvideon, det var ganska kul faktiskt, eller vad tycker ni? Ja. Den får ni. Den borde redan vara uppe på kanalen, så jag kan lägga den i beskrivningen. Men nu måste vi göra klart det sista outrot. Åh, kolla inte bakom dig! Räv. Okej, så nu har vi spelat in videon här. Fanny tog med sig hundarna, for hem, Isse for och käka med polare. Så jag är alltså hemma själv i nästet. Så jag tänkte sätta mig och redigera den här dyr. Men alltså nu ska jag ta av de här. De här har suttit så jävla dåligt och de stickar mig i ögat. De här är bara kasta. Oh, spooky look. Alltså mitt smink blev inte bra idag. Jag tvättade bort det på en gång faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Okej, så jag ska försöka vara otroligt effektiv nu, så vi hörs senare. Fanny! Yes! Fanny vann! Fanny vann! Vilken underbar dag. Fanny vann! Yes! Alltså, jag känner att det här var inte en så bra vloggdag. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte. För nu är klockan 10 på kvällen. Men nu har jag i alla fall äntligen redigerat klart videon. Så jag ska bara fixa miniatyrbild och ladda upp den. Sen är allt ready to rumble. Så vi ska sätta igång dagens färgmännavsnitt så vi kan se det medan jag fixar bilden där. Är det något hudrutinsmässigt jag har glömt? Alltså jag har fått den största finnen jag någonsin haft. Det här är inget skämt. Här. Då passar man in på gatan i orten liksom. De bara, shit brorsan. Har du också fått kulan snuddat vid din kind? Men jora, precis det är vad som har hänt. Och det känns, alltså det känns som det kan vara typ en spindel här i. Jag vet någon gång man läste någon sån där artikel för väldigt länge sedan när man någon haft så här en böld eller någonting. En liten uppgrop så här. Man bara, men vad kan det vara? Så när det är spindel fucking boende, det är jag tänkande mig. Men jag sa, det känns konstigt i bihålen och i halsen. Och jag kände mig som hänga, det kändes som att jag hade feber ett tag. Men jag säger alltid att jag har feber och sen inte har det. Vi borde verkligen införskaffa oss en termometer. Så man vet liksom, har jag feber eller inte? Jag vill bara ge mig bara ett svar. Så jag tror jag ska önska mig det i alla hjärtans dag present av Isak.
Jag har faktiskt redan fått alla hjärtans dag present av mamma. Förra året, var det förra året? Nej, förra året. Då fick vi Beyoncé-biljetter av mamma. Åh gud, ändå. Alltså den dagen, jag älskar den dagen så jävla mycket. Jag vill bara återuppleva det. Ja, så det jag ska komma fram till är så, att det är så mycket roligare att få liksom en upplevelse än att få en grej. Så i år ska vi på William Spets show. Det vill jag se verkligen fram emot. Det är det nästa helg. Juhu! Ja, men nu ska jag fixa det sista. Och sen kan jag äntligen gå och lägga mig. Men jag vill se Black Mirror, jag vill se Black Mirror. Alltså jag har sett fram emot att se det avsnitt så länge. Men jag hann inte se någonting igår. Och jag kommer nog inte hinna se idag heller. Eller kanske. Vi får se. Klockan är alltså 10. Nej. Den som väntar på något gott. Okej, okay, fixa bilden. Ja, jag har... Ja... Stopp och belägg, det är mitt glas. Ja, men vi har Sandra hälsa. Hur länge har ni pratat? Vi gick ändå till karamelltåget och tillbaka och sen hörde han hur jag raggade på min kassa. Va? Du erkände just att du raggade på en annan kvinna på affären. Det finns inga bevis för det. Du sa det själv. Var de goda? De var extremt sura. Jag hatar sura gosar. Här, pim-pim. Men hur, alltså, hur kan man köpa pim-pim? Sorry, jag kommer aldrig förstå en sån människa. Det är en god karamell och god. Nej, det är inte. Det är inte ens en godis. Vad fan är det? Den jävla kjollen. Det är en godis hallonbåt. Det är original. Man köper choklad. Du glömde henne er. Våran, vad heter det, rullgardin gick ju sönder här för ganska länge sedan. Så Isak måste rulla ner den för hand. Men Isak, vi har ju en i hallen, en ny. Vi skulle kunna sätta upp den. Jo, men då kan jag göra det. För den har stått i hallen i 2 månader. Jo, absolut. Jag fixar det så fort som möjligt. Varför låter du så här obehagligt positiv? Nej, men det är så här jag brukar vara när folk kutar. Nej, det är det ju. Jag tar hårt med orden och jag fixar det på kortast möjlig tid imorgon. Nej, det är inte sant. Nu är klockan 10:30, så jag ska sova. Och imorgon ska vi på Solis. Sen skulle vi behöva städa inför VGs ankomst, eller hur, Isak? Det måste vi absolut. Och det viktigaste av allt, hitta en outfit. Men nu ska jag så sova, så hörs vi imorgon. Godnatt! No, you don't see that I'm lying to be on my own. God morgon! Det är onsdag. Alltså jag har ett nytt ögonfransserum som gör mig så jäkla röd runt ögonen. Man ser liksom exakt var jag har lagt det. Det är så jättestarkt parfymerat, mina ögon tål inte. Idag i alla fall så kommer Fanny med hundarna innan hon börjar jobbet och sen kunde inte jag somna om. Så jag klev upp där vid 6:30-tiden, redigerade och sen har jag börjat att möblera om i hemmet. Och jag ångrar alltid allt när jag tänker att jag ska börja göra om. Det blir bara värre. Men alltså jag hatar verkligen lägenheten. Alltså allt, alla rum är fula. Jag får panik. Och sen sitter jag samtidigt och kollar så här på inredningssidor. Och alltså jag förstår att alla bara, jag har köpt den här ljusstaken 2000, den här lampan 20 000, den här är schäslongen 14 000. Alltså alla har så dyra grejer på de här inredningssidorna som jag kollar på. Det är inte en chans att jag skulle ha råd att ha så. Så nu försöker jag som liksom work with the shit I have. Och jag skulle liksom storstäden ha det planerat. Nu har jag bara gjort allt värre. Gud, för jag hatar all den här skiten. Det här är ju en himla white trash pynt. Sen, alltså det är totalens kaos. Och ingenting går framåt. Jag har till och med försökt vända det här bordet. Och se om det var bättre den vägen. Men det var det fan inte. Växten fick flytta dit. Den kändes som, alltså den var som för robust i den här hörnan. Så nu har jag ställt den där och tog in balkongbordet. Men det vart inte bra. Ingenting vart bra. Motherfucker. Det enda som känns bra är den här delen. Annars är allt åt helvete. Åh, oh, herregud. Ja, men det finns inte mycket jag kan göra åt saken just nu, får jag tänka. Isak har fare och skulle tanka. Och sen ska vi fara med bilen och rasta hundar någonstans, tänkte vi. Vet ej var, men... ja, jag är så less på att gå, men det blir som att jag alltid går samma runda. Och jag är så less på den rundan, liksom. Men nu ska jag ta på mig takebyxorna och sen ska vi se vars det bär av. On my own. No, you don't hear when I told you how. We are done, that we are done. Oh, hands in the air like I don't care. Music is fair, team is singing. Come on, come on. Come on, come on.
hemma igen. Vi får alltså ut i skogen och rasta hundarna. Sen får vi och handlade, kollade på Jysk, men det gick det ingen vidare där. Så då var jag arg när jag kom hem, bara förbannat. Jag hittade ingenting liksom svart till lägenheten. Det är som det som, jag måste få in mer svart, jag tror det är det hänger på. Så då var jag sur när jag var hemma, men sen skrev mamma så här: är du klar på 5 minuter så kan vi få på Bibo. Jag bara OMG. Så jag liksom bara klädde på mig, for iväg och nu kan jag visa vad jag köpte. Jag hittade, jo på Bibo köpte jag en kruka, bara en helt svart. Så där ser den ut. Och sen gick vi på en affär, oh shit jag vet inte vad den heter. Men vi for i alla fall på ännu en till affär och där köpte jag glaskaraff. Nej men det här är så här en ljuslykta, jag köpte alltså en, ska vi se. Så, sen ska vi alltså stoppa i den här så här. Så blir det här en cool ljuslyktsdetalj. Fattar ni om jag ska sätta ett kronljus här då? Mm. Sen, det här var mina favoriter. Spegelglasljuslyktor. Så jag köpte en stor och en liten sån. Så här, väldigt cool va? Det här kan bli snyggt tillsammans. Oh, så det känns redan bättre när jag fått in de här detaljerna. Så jag får lite mer coolt hem. För det är det, alltså det är bara mässing överallt och mässing på mässing och motherfucker. Alltså det här liksom, den här inredningen, den passade ju in i min förra lägenhet. Men jag tycker aldrig att jag passar in här. För den förra lägenheten var ju mer så ny, cool, det var mer svart. Och här har det bara varit ett helvete. och sist ut en sån här. Så vi får se. Ja, det här gör ju inte mycket må jag säga, men kanske lite. Nu har jag i alla fall tvingat Fanny att komma hit och hjälpa mig att ställa var sak på sin plats. För jag känner, man blir ju typ hemmablind också. Det blir svårt att se vars något annat skulle passa in liksom. Och jag tyckte det är alltid lättare att vara två i såna här viktiga situationer. Så man slipper ta egna beslut. Så just nu väntar jag på att hon ska komma hit. Så får jag hoppas på det bästa. Jag vet inte vad jag tycker, ska växeln vara där istället? Oh my god. Och julstjärnan hänger kvar, jag tror jag dör. Ja, invänta Fannys ankomst. Jag ska passa på att städa lite grann. Alltså jag har ju inte hunnit städa någonting. Fuck! Kom in, ska jag göra en room tour. Det var så häftigt. Ja, jag har ofta det. Men kolla här, här känner jag mig ändå ganska nöjd. Ja. Där ser det inte bra ut. Nej. Nej, precis. Men här har vi också ett stort problem. Jag har problem i fönstret, på det här bordet vet jag inte vad jag ska ha. I det där fönstret och på den där nya. Har du sett såna här ställer som man har så här på bok? Det hade varit snyggt. Det jag menar, jag behöver nog bredare. Sån skulle du ha haft här. Ja. Men fan, nu åkte alla grejer, nya grejer hit. Ja, men de här har vi jävligt snygga tillsammans. Vet ni vad? Kameran fick slut batteri igår igen. För jag hade sagt till Isse, kan du sätta kameran på laddning under nattens gång? Då hade han ju hett in sladden i kameran, men den var aldrig i väggen. Men det hände ju som inget mer spännande igår. Det var ju bara jag och Fanny här hemma försökte inreda. Så jag var helt gud, alltså man blev så trött att försöka inreda. Huvudet gick på högvarv. Och nu må jag säga att det känns faktiskt lite bättre i lägenheten. Ytterst lite. Men det är alltid något, måste börja någonstans, eller hur? Så nu är det helt plötsligt torsdag idag då. Jag har storstädat nu hela dagen, så äntligen är det gjort. Jag har provat outfits, ja jag har gått sådär. Men jag tänker jag kan visa lite grann vad vi har förändrat i lägenheten. Den här hörnan känns ju riktigt nice. Jag älskar de här spegelglaskrukorna. Men det här, här är det inte klart. Skulle haft något lite mer bastant där, eller hur? Här fick jag en lampa från Fanny, en svart lampa. Sen har vi en lightbox där, jag måste skriva något. Sen hade vi den konstiga monsteran här. Ja, så den här hörnen är jag inte så nöjd med. Ja, det där är jag inte så nöjd med heller. Men de här är tips. De här kostar bara typ så här 29 spänn på Clas Ohlson. Okej, 29 kostar kanske den och den där kanske kostar 39. Men ändå fett värt. Sen det här bordet har jag haft in i kontoret och haft smink på. Så det har varit mycket bättre med det där än det där svarta balkongbordet i alla fall. Man tager vad man har väl liksom. Ja, så det är väl egentligen det vi har hunnit åstadkomma. Men Fanny sa att hon hade en tavla i förrådet som jag ska få henne. Och en
lampa så jag kan byta ut den här fucking julstjärnan. Som ni kanske ser så har jag även en julstjärna. Det är så svårt att hitta fönsterlampor tycker jag. Men vet ni vad? Nu ska vi på bio! Weho, weho! Jag och Fanny mamma ska gå och se den här nya filmen med Liam Neeson. Och jag har inte hört något, alltså jag har inte hört ett enda ord om den här filmen. Så jag har ingen förväntan, det man brukar säga. Och den börjar 8:00 och Fanny sa att det var typ ingen som har bokat. Så jag hoppas att vi är ensamma i biosalongen. Det är hashtag goals enligt mig. Men alltså jag bävar mig redan nu för att gå dit. Alltså idag är, alltså jag tror att det här måste vara den kallaste dagen på året. Alltså rent kollar på termometern bara, ja men då såg du nice ut. Men när du väl går ut, du möts av en frostandes isvind. Theo vill inte ens gå ut. Jag tog fram hans jacka bara, Theo, då gick han åt andra hållet. Jag lämnade han hemma när jag skulle gå en lång promis. För Viggo han bryr sig aldrig. Men alltså jag höll på det. Jag har aldrig varit så röd i ansiktet som av den här promenaden. Fy fasiken. Så det är nästan som man skulle vilja köra en bil till Vimon. Även fast det är typ 2 kvarter att gå. 3 kanske. Jag vet inte hur man räknar kvarter. Det är skitsvårt att räkna sätt. Och jag hatar, alltså typ allt mitt smink är slut. Sminket är alltid slut samtidigt, eller hur? Och det är fruktansvärt jobbigt och irriterande. Och då måste man ju, då köper man ju allt nytt igen. Men nej, men då tar jag allt slut igen nästa gång. Fattar ni? Det är en ond fucking cirkel. Det är därför man måste börja. Det är ändå så man måste, när man är ett barn, köp din första concealer när du är 2 år. Foundation 3 år, så man har spridit ut det lite grann. För annars är det en ond cirkel i hela livet liksom. Kan det där verkligen stämma? Vi är jävligt kakig i foundation. Eller är det min, jag provade en annan dagkräm idag. Så jag ser, hela jag ser ut som en kaka om jag faktiskt ska vara helt ärlig. Ja, men så jag kanske ska byta, eller kan man ha björntröja och mjukisbyxor på bio. Det hade jag lätt kunnat ha, men jag får alltid smink. Det är enda negativa, jag kan inte ha den här tröjan när jag har smink på mig. Men vi ska i alla fall strax gå mot bion. Så, ja, häng med. Men alltså, jag köpte det här nya torrschampot. Gud för det ekar känns det som. Det är för att jag tagit bort handdukarna och mattan. Jag ska ju tvätta imorgon. Sist när jag var på stan, på H&M i kassan. Och då såg jag det här. Jag bara, OMG. Kunde inte motstå, för vet ni vad det heter? Det heter torrschampo party edition. Jag bara, OMG, det här är någonting för mig. Och ja, det funkar precis som det vanliga torrschampot. Men det står juicy and addictive. Addictive. Men då ska man typ bli sensuell på dansgolvet antar jag. Jag vet inte varför, jag tror det är lukten de menar. Men det luktar så gott så jag fattar vad de menar. Man blir typ sensuell också när man tar på sig det. Oh! Ser ni? Can you feel it? Oh, det luktar skitgott! Jag har verkligen ett tag sedan jag tvättade håret nu. Okej, mot biosalongen! Alltså, filmen var så jäkla bra. Alltså, det var typ den bästa jag har sett på länge. Okej, nu var det väldigt länge sedan jag liksom såg en film. Men, alltså, den var verkligen spännande. Från sekund nummer 1. Okej, inte nummer 1, det var lite konstigt. Men typ minut 1 var den spännande. Och sen var den spännande genom hela filmen. Och man kunde verkligen inte lista ut liksom, vad kommer hända härnäst. Alltså man hade ingen aning. Det var något helt annorlunda än vad man trodde. Nej, alltså den rekommenderar jag verkligen. Om ni gillar Liam Neeson och liksom thriller action. Oh my god, I freaking love it. Jag älskar Liam Neeson så mycket. Alltså, vi sa det jag och mamma, va? Vi måste hem och googla på hur han är IRL. För jag har aldrig sett sådana intervjuer eller någonting med han. Men nu känner jag att min kärlek till Liam Neeson har gått så pass långt att jag måste kolla upp hur han är som person. Fatta, han tar ju bara rollerna där han får vara den här superhero. Förstår ni vilket jobb? Han jobbar som superhero in the movies. Oh my god, jag älskar han så mycket. Men grejen är ju den att jag vet inte vad den hette den här filmen. Men jag kan kolla upp det så kan jag skriva det här. Åh gud vad de lever om. Nu är jag alltså hemma igen. Har busat mig. Det är det enda jag har gjort. Och nu ska jag sova, det tänkt. Alltså jag blev verkligen burträsk att den här vloggen blev så himla hoppig. Och liksom, ja nu är det ju helt plötsligt torsdag säger jag då från ingenstans. Förlåt för det, jag har typ haft en ångestklump i magen på grund av att jag hade en hoppig vlogg. Så om ni tyckte det var jobbigt så
så tycker jag det var ännu jobbigare liksom. Jag mår dåligt över det. Men så kanske det kan bli någon gång i sänder. För det är som svårt att vlogga på vardagar tycker jag, då jag inte har ett speciellt spännande liv. Grabbar! Men imorgon är det alltså fredag och VG kommer. Äntligen! Han kommer till 18.45 tror jag. Så då säger så att vi ska möta han med en drink. Men så det får ni se i nästa vlogg helt enkelt. Och då var det här allt för dagens avsnitt från Sandwichen. Det var väl sist så där, men då ses vi i nästa vlogg. Nästa. Godnatt! I am what I am today, 'cause I didn't mind.